Jag heter Gustav Johansson och jag driver den vegetariska matbloggen Jävligt gott. Det är en av Sveriges största matbloggar och tillsammans med Världsnaturfonden har jag fått möjligheten att ta fram en växtbaserad trerättersmeny som ni skulle kunna käka på Earth Hour den 25 mars i år. Earth Hour är ju till för att uppmärksamma hur mycket vi människor påverkar klimatet och vad vi kan göra för att försöka påverka det. Och visste ni att en tredjedel av det utsläpp som vi privatpersoner står för faktiskt kommer från vad vi äter? Och att hela 90% av det utsläppet kan reduceras genom att välja veganskt istället. Det betyder inte för den saken skulle att alla måste bli veganer över natten. Men jag är helt övertygad om att ifall det vore så att det räckte med att bara berätta hur bra det är för djuren och bra det är för miljön och bra det är för dig själv att äta vegetariskt, då skulle jag väl redan ha gjort det. Vi måste också visa att det kan vara riktigt enkelt och riktigt jävla gott. Så varför inte påbörja din bana mot ett lite mer hållbart liv genom att käka vegetariskt eller veganskt på Earth Hour den 25 mars? Kanske med min meny. Det ska i alla fall jag göra. Hoppas ni har det bra. Hej då!